Alright! Yo, mitt namn är Anis Don Demina. Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Och jag befinner mig på ett hotellrum någonstans långt upp i Norrland. Jag spelar musik ikväll här någonstans. Jag spelar musik i Kramfors ikväll. Och jag har inte laddat upp på ett tag för jag har varit utomlands. Jag har behövt vila, jag har behövt semester. De här senaste 6 månaderna har ju varit jävligt hektiska som många av er vet. Jag håller fortfarande på med min 2017 recap. Så den är inte riktigt klar än, men den är klar snart. Så om ni är taggade för att se den, ge den här videon en like, kommentera den nere, let's go! Vi kommer börja med lite nya saker på kanalen. I slutet av varje video kommer någon som följer mig på Instagram få en shoutout. Chanserna ökar om man kommenterar. Så följ mig på Instagram, @AnisDonDemina. Håll kvar hela vägen till slutet för att se om det är just du som vinner en shoutout. Och idag, mina kära vänner, ska vi reagera på Slaskmorsans diss till Clueless, Shurda och Anyu Banyu Benjovis. Som ni säkert vet så är inte jag ett fan av varken Clueless, Slask eller Banjo. Så ni kan ta mig på orden och lita på mig när jag säger att jag kommer vara 110% opartisk. Och ska bara se här. Red Bull! Check! Slaskmorsan disstrack på Clueless och hans pungkula. Jag antar att Banjo då är Clueless pungkula enligt Slask. Men vi trycker play här och kollar vad det här är helt enkelt. Så let's go! Står han på riktigt och boxas med jacka, hoodie och jeans, the fuck? Clueless weed, ditt jävla fnask. Sätt dig ner i båten och lyssna på Slask. För nu ska morsan berätta en sak om en vidrig liten råtta som bor i en kloak. Varför kan du aldrig stå på egna ben? Du måste alltid packas av din lilla ögon. Skön liten animering. Alltså man märker ju direkt att Slask är ju ingen rappare. Och jag tror han vet det också, för att han har sagt att det här är på skämt, det här är på skämt, det här är på skämt. Ja. Man märker ju direkt att han är ju noll flow i alla fall. Och han boxas i jeans och ytterkläder, what the fuck. Sten, du leker slimtjej i ditt sketna linne. Gömmer dig bakom FIFA för du saknar bollsinne. Tjing, tjong, pling, plong. Detta är slutet på er framgång. Tjing, tjong, pling, plong. Nu ska vi dansa till en massrättegång. Först och främst, vi ska dansa till en massrättegång. Det här är ingenting man dansar till, what the fuck. Och sen kolla den här övergången när de ska såhär, det ska vara såhär så att den så här bara wipar åt sidan. Men den så här, kameran bara filmar ner. Plong, pling, plong. Nu ska vi dansa till en massrättegång. Clueless är ett 30-årigt white trash. Han suger av vem som helst för lite YouTube cash. Spinky som en tändsticka. Dina förlåt-videos gör dig till en tonårsflicka. Sluta gråta, din svaga fitta. Din dubbelmoral är större än Anjos lilla klitta. Mannen du har skaffat i din första äggstock blev befruktad av din alldeles egna tjocksmock. Att ni är 2 mot 1 gör det jävligt fula. Men vad kan man förvänta sig av Pinocchio och hans pungkula? Anjo förstör vårt vackra klimat. Fiss i mer än kossor och käkar upp vår mat. Det här så här, det finns ju ingen så här. Oavsett om det är skämt eller inte, alltså om man inte gör det här seriöst eller inte. Om man gör ett disstrack, gör det ordentligt. Vad här rappar han om? Anjo förstör vårt klimat. Fiser som en ko är. Det är ingen så här. Alltså om Anjo tar illa upp av det här, då är han ju bara svag. För det här är ingenting som biter alls. The fuck! Jag är trött på ert tjat, för mycket prat. Anjo slickar rent varenda fucking fat. Du säger att jag är en blandning mellan hydra och benmictus. Är du själv så du som Anis minus en hårtuss. Först och främst, polisen i bakgrunden borde arrestera honom, för det här är det fattigaste jag har hört i mitt liv. Men vad säger han om mig? Du säger att jag är en blandning mellan hydra och benmictus. Är du själv så du som Anis minus en hårtuss. The fuck, vad? Först och främst, jag väger lika mycket som 2 Clueless. nummer 2, jag är betydligt vackrare än vad Clueless är om man frågar mig. Och Så här, du ser ut som Clueless minus en hård tuss. Man bara, vass. Nej. Han var, alltså, om han ska såga folk, gör det som han har gjort det innan. För det här är bara... För fan vad det här var dåligt. Ding, tjong, kling, klong. Detta är slutet på er framgång. Tjing, tjong, kling, klong. Nu ska vi dansa till en massrättegång. Tjing, tjong, kling, klong. Detta är... Vänta. Stopp här. Det här känner jag igen. Nu ska vi dansa till en massrättegång. Tjing, tjong, kling, plong. Men det låter inte det här bekant. Vi ska bara... Vi kollar, vad är det här? Tjing, tjong, kling, plong. Och... Detta är slutets rättegång. Tjing, tjong, kling, plong. Vad är varumärkens intrång? Det fan var icke... Det är både dåligt och icke-originellt. Detta är slutet på er framgång. Tjing, tjong, pling, plong. Nu ska vi dansa till en massrättegång. Tillbaka till Clueless Weed. Den spinkiga lilla wiggen som ser ut att röka weed. Du är mannen med jättestor talan. Så länge det finns en plats för dig på YouTube-galan. Du ser ut som en gnu. Påminner mig om åsnan från Nallepu. Du har stått för länge på huk och sugit på en och samma kuk. Det här är så. Slask, kära slask. Gör aldrig en disstrack någonsin igen, snälla söta. Wow. Det här var, alltså, det var inte ens underhållande. Om man kollar på de här Mattes dusch och vad de heter, och Chili McNilly, de är sämst, men de är ändå roliga. Det här är så här, det här är som till och med Ludz är bättre än dig, Slask. Fattar du hur dålig du är? Sperman i mungipan har du kvar. Det här är jag tänkt, på den här videon så Clueless, han är jättevit här. The fuck. Ett minne från kvällen då du träffat dem till far. För att inte tala om din fula fucking keps som du hittar under Anjus blygläpp. Och högra armen har du en triboll som är lika fattig som din YouTube-kanal. Det där måste jag igenom. Clueless, den där tribalen du har på armen. 2001 ringde och vill ha sina tatueringar tillbaka. Ryggradslös som en mask. Dra tillbaks till dina vänner i din tändsticksask. Du är en insekt, mannen, som jag trampar på. Och nu ska jag visa dig var skåpet ska stå. Ni får mig att titta åt ett annat håll. För Anjo ser ut som ett jävla träsktroll. Och Clueless IQ är lika med 0. Ni kan dra och slicka på Tarsans boll. Jag avslutar med att hylla Tarsan. Han kanske blir den nya slaskfarsan. Yeah. Va? Tarsan, call me. Han bara distrack och passar på att slicka Tarsans röv. Nej, han där i farten. The fuck. Alltså, ja, jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Det här kan ha varit det sämsta distracket jag hört i mitt liv. Till och med, jag trodde inte man kunde bli sämre än Ludz. Men bra jobbat, Slaskmorsan. Det här var varken underhållande eller bra. Det här var sämst, förlåt. Men det är bara jag, det är en åsikt. Det är min personliga åsikt. Om jag ska ge det här konstruktiv kritik, jobba på allt i princip. Han är on beat though. Han är i takt i alla fall så här. Men det är riktigt sämst flow. Och min dator brann inte upp. Det var inte eld, det var inte han spottade inte eld, han spottade bajs. Och ja, det var väl det helt enkelt. Och där kommer jag avsluta dagens video. Återigen, sorry att jag inte har laddat upp på någon vecka, men jag har behövt bara samla mig själv inför ett nytt år. Vi har ny musik på väg väldigt snart. Jag väntar bara på lite OK. Allting ligger hos Warner, mitt skivbolag som jag signar oss. Så allting ligger hos dem. Väntar på att det ska bli OK bara. Så vi har ny musik på väg och det är fucking fire. Vi har mycket videos på gång. Jag funderar på att försöka göra en video varje dag nästa vecka för att se om jag skulle palla daily. Om det är någonting ni hade velat, kommentera där nere. På måndag så kommer jag börja ta hand om mig själv. Jag kommer börja träna, jag kommer börja äta rätt. Jag kommer liksom ta hand om mig. Och det verkar som att det var väldigt många som ville se det. Så om ni fortfarande vill att jag tar med det i kanalen, kommentera där nere. Och vi ska välja ut en shoutout. En dagens shoutout går till Lukas Ekryd på Instagram. Så shoutout till dig. Och alltså, följ mig på Instagram @AnisDonDemina, Snapchat DonDemina. Vi kör en shoutout per video. Det oddsen till att du får en shoutout ökar om du kommenterar. Tack så fan för att ni kollar. Prenumerera på kanalen om ni inte har. Vi ökar stadigt varje dag, vilket är sjukt kul att se. Så om ni är nya till kanalen, mitt namn är Anis Don Demina. På den här kanalen gör vi åker på turnévärldar runt och DJar. Vi sågar folk, vi hyllar folk och vi har allmänt fucking kul. Tack så fan för att ni kollar. Fett med kärlek, tack för all support. Och vi ses, när vi ses, motherfuckers. Hej, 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 hej.